Det här är Mantorp Park, midsommaraftonens morgon 1970. Det var här som Sveriges största popfestival genom tiderna skulle äga rum. The Festival of the Midnight Sun, mitt i Östergötland. Aldrig tidigare har en popgala i Sverige varit så omskriven. En enig press var övertygad om att alla möjliga och omöjliga rekord i fylla, slagsmål, sex och knarkorgier skulle slås, och det med bred marginal. Raggare skulle komma och mods skulle komma, och aldrig mötas de två utom på festivalen i Mantorp då de skulle förgöra varandra till musik. Klockan 10 öppnades grindarna och en och annan släntrade in medan 46 högtalare dånade ut musik med 4000 watt. När det första bandet började spela klockan 12 hade omkring 1000 personer slagit sig ner i sanden framför scenen. Den sand som festivalen skulle rinna ut i, medan solen oavbrutet gassade. Natten mellan midsommarafton och midsommardagen förlöpte lugnt. På morgonen var det ekonomiska och publikmässiga läget redan ett fiasko. Vakterna började protestera, de fick nämligen ingen betalning. Istället fick de reverser på beloppen och de visade sig vid en kontroll vara värdelösa. Läget började bli prekärt för arrangörerna. Fordringsägarna kom med sina krav, men pengarna sades finnas i en bank i Schweiz. Alla frågade sig varför det blivit ett fiasko. Ja, det beror på att svenska ungdomen som vi räknar med komma hit är traditionsbundna. Kanske att vi inte är mogna för en sån här fest och kanske värmen gjorde sitt. Det vart för bra väder, men framförallt tror jag att vi inte är mogna för festivaler av den här typen än i Sverige. Finansiärerna har ju till stor del sagt att den huvudsakliga anledningen var den dåliga kontakten med pressen, att tidningarna har skrivit ner festivalen. Och det är ju du som är PR-man. Ja, det betyder inte dålig kontakt med pressen. Det betyder snarare att vi har haft en intim kontakt med pressen. Men jag kan aldrig bestämma över vad press och massmedia gör. Jag lotsar alltid fram nyheter och vad de kan få att skriva om. Sedan att pressen har hakat upp på vissa uttalanden av raggare och narkotika och liknande som aldrig har inträffat här, det får ju pressen svara för. Sånt kan jag aldrig göra någonting åt. När festivalen började lanseras sa arrangörerna att artister som Brigitte Bardot, Dean Martin och andra redan var kontrakterade till Mantorp. Man frågade sig nu om detta överhuvudtaget var sant. Det var de uppgifter jag fick i första hand ifrån arrangörerna, och så otroligt var det inte, för jag fick veta om när de hade haft kontakt med alla de kända, och det var fler kända som var på väg hit. Men utav olika anledningar så var väl de här unga arrangörerna lite för optimistiska i sina förhandlingar. Och det innebar att det planerade blev aldrig av. Men du är ju en gammal rev i den här branschen. Borde du inte ha klättrat på en säkrare steg? Jag menar, Dean Martin, Brigitte Bardot, det låter ju väldigt fantastiskt. Ja, när det gäller PR och det gäller att informera så har du varit med i så många år. Poppen vet jag där mot ingenting om.
Men när jag erfarit på nära håll vilka otroliga kontakter dessa arrangörer hade, så var det för mig ingen främmande tanke. Jag tycker att den pressinformation som har skett har varit mycket otillfredsställande. Det har många av tidningar har skrivit eller ringt till mig och sagt att varför får man ingen ordentlig information. Och framförallt varför blir den information man får så våldsamt olika mellan de olika från de olika parterna. Biljettpriset var satt för högt, säger ni. Vem har satt priset? Det är väl ett gruppbeslut. Man har försökt komma underfund med hur mycket pengar som skulle spenderas och sen på de olika grupperna. Och sen ville man ha ett pris som man kunde i möjligaste mån få tillbaka de pengarna som man satsade. Det som finansierar, eller det som har finansierat den här galan, har hela tiden poängterat att det inte ligger några ekonomiska intressen bakom. Vad säger ni som arrangör? Det är självklart att det ligger ekonomiska intressen. Det första intresset är väl att få det att gå jämnt ihop, och sen är det väl att klart att man tjänar pengar. Ni kallar er Flum och har just avslutat en timme på scenen. Hur har stämningen varit? Stämningen har varit bra. Så här. Visserligen har det inte kommit så mycket folk, alltså, men det väntade vi väl inte på. Men stämningen var bra. Även de få som var här, alltså, de satte fart på det hela. Ni tillhör väl inte någon av de större dragplåstren? Nej, inte direkt, men namnet är ju ganska dragande. Så. Vad är det här för sorts musik som har varit? Blues, hård pop, bluesrock alltså. Sån här wah, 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 bara rak musik alltså. Det är midsommardagens morgon. Du har legat här i sanden framför scenen hela natten. Hur har det varit? Det har varit skönt. Det har varit jätteskönt. Det har varit skön musik och inte avslappnat sådär. Man kommer bort ifrån jobbet. Det är någonting annat än vad man är van vid. Jag tycker det är för dyrt 50 kronor för att betala och komma in där, va? Hade vi fått betala lite mindre så kanske det hade varit mer folk och en bättre stämning. Jag trodde faktiskt att det skulle bli mer bråk och så vidare, men det har de knuttarna och raggarna tydligen hållit sig utanför det här. Och musiken, den är ju också bra, till och med nästan bättre än vad jag väntar mig av de svenska grupperna. Men det har kommit sig lite folk, vad beror det på? Pratat med dem har trott att det skulle bli mycket bråk och att det skulle bli alldeles för mycket folk, att de inte skulle kunna höra så bra och ja, allting sådär. För att ha varit midsommar har det varit ovanligt lugnt. Ja, ovanligt lugnt. Ingen av er skadad? Inte. Nej. Det får man säga. Vi är bättre vi gör nu än när vi kom hit faktiskt. Vi hade väntat oss bra mycket mer än vad vi har fått in. Det är i princip två kategorier patienter vi har haft anledning att behandla. Det är framförallt skärsår i fötterna beroende på de mängder med krossat glas som har funnits ute på planen framför den stora scenen. Och sen är det naturligtvis alkoholister och ja, alkoholpåverkade i olika grad. Alltså. Också natten mellan lördag och söndag blev mycket lugn. Ungdomarna uppförde sig exemplariskt. Popbanden fortsatte att ösa ut musik. Alla sa sig vara lyckliga. Även de orkestrar som istället för gage fick inteckningar i en villa på Rivieran. Hare Krishna! Everybody sing! Come on, sing! Hare Krishna! Hare Hare! Klockan 4 på söndagsmorgonen stängdes strömmen av. De som inte sov bröt upp. Andra fortsatte att sova. Miljonförlusten var ett definitivt faktum, trots, eller kanske på grund av, att det ett tag var en 285 man stark vaktstyrka på plats. Ja, det var raspartes här. Nu kör vi pinnsvängen.
Det är slut nu. Fullt så här nöjda var naturligtvis inte de ekonomiskt ansvariga. Varför kom det inte mer folk till Mantorp? En av de ansvariga säger så här. Well, lack of attendance, I think. No people. People didn't react. I heard we had some very bad comments on a previous festival last week, calling us a capitalist festival, where it's not, and the press. Are these the reasons why the people didn't come? Well, I don't know if I was telling you before or somebody else, but it might be the reason that I thought there were enough people with my own taste to come, you know, in Sweden. Are you satisfied with the arrangements? Well, everything has been a bit of a mess because people have made it a mess, you know. When it became a flop, even though we have paid everybody in advance, you know, the people that are working here started getting very suspicious, sort of, and they started demanding for cash. And we can't produce cash on a holiday, you know. We had arrangements already with the bank that the money should go in the bank, so. You are one of four who is financing this festival. How yes, much do you lose correct. Altogether? Near half a million dollars. How do you feel about that? Sick. Thank you.